Varför producerar den svenska vattenkraften så lite elektricitet just nu? Elpriset är rekordhögt, men dammluckorna öppnas och energin dumpas. Vattnet passerar aldrig de turbiner som skulle kunna minska efterfrågan och sänka priset. Är det på grund av det här som Vattenfalls vd har så hög lön? För att hon ska kunna ta så vansinniga beslut. Här är en video från 11 december. Bastusele i Västerbotten. Jag undrar om det var för det höga elpriset. Så... Det här är inte ett kraftverk. Det här är en dammlucka. Spill. Alltså. Helvete. Igår ställde jag en fråga på Facebook. Hur många kan vittna om att dammluckorna står vidöppna i svenska älvar? Posta gärna bild och datum. Magnus Älg åkte och filmade. Ja, här fryser det till lys. Det här är Askers kraftverket i Ljusne. Ljusne strömmar. Ljusnes strömmar kallas fallsträckan i älven Ljusnans nedersta del mellan sjön Marmen och Bottenhavet. Med en sammanlagd fallhöjd av 36,5 meter på en sträcka av 6,7 kilometer. Vid Ljusnes strömmar byggde Ljusnans Kraft AB, numera ingående i Fortum, 1945 ett vattenkraftverk, vilket har en fallhöjd på 16 meter. Effekten är 36,4 megawatt och en normal årsproduktion på 245 gigawattimmar. Upp och kollar så ut i batteriet, alltså i dammen. Där har det fryser. Här bör det vara ris, ganska mycket. Ja, det är bottenfruset. Alltså, de kommer aldrig att få igång det här. De kommer aldrig att få igång det här. Det är lite öppet där borta. De har lite cirkulation, men de kan ju skylla på att de andra får igång det här. Ja, det är inte så att det här kraftverket går för fullt. Det gör det inte. Vi åker ner till det nedersta kraftverket. Kraftverk Söder. Ja, visst folk. Nu är vi vid Ljusnans mynning. Södra kraftverket. Ljusna. Hälsingland, Gävleborgs län, Sweden. Det är fucking euro. Ja, här går ju inte turbinerna på fullt. Och här dryger batteriet. De är det övre kraftverket. Slår de igång turbinerna på fullt här. Kommer vattnet att ändra nivån. Det vill säga det kommer bli så här i inspelning. Nu kommer vi sätta igen inflödet till turbinerna som är här framme. Och det kommer inte att kunna komma in i vatten. Helt omöjligt. Det kommer isen att till. Det som till det färdigt när isen kommer in. Kärnbakna. Trängseldammen är stort sett tom. Trängslet är Sveriges största vattendamm. Ljungan har inte fryst trots minus 20 en längre period. Står dammluckorna öppna? Produceras ingen elektricitet där heller? Vem är ansvarig för det här vansinnet? Vattenfalls vd? Putin? EU? Joe Biden? Nordpol? Wallenberg? Sent igår publicerade SVT den här nyheten. Professorn: attackerna mot elförsörjningen är ett krigsbrott. Attackerna i Ukraina.
Vad är då attackerna mot den svenska elförsörjningen? Är inte det också ett krigsbrott? Glöm nu inte att ta hand om varandra. Så länge vi har varandra kan inget ont hända oss. Men tänk samtidigt på att hålla avståndet, 2-metersregeln, inte för din skull, utan för alla andras skull. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.